Grön flagg, vi låter alltså haren gå för rött täcke kan, blått hoppas express, vitt stunning kai, svart Darwin, gult amarillo, svartvitt barbella. Där kommer haren och där går boxen upp. En bra start på box 2, hoppas express på utsidan. Där är väl box 4. Darwin, nu är det lite annorlunda, nu har det ännu, det är fortfarande hoppas express. Som skulle kunna ta sin första seger, men det verkar han inte göra. För Khan kommer och knycker den. Khan. Det är på Barbella. Vad var det för Barbella, ja? Ja, det var efter den från början så att den var fel i boxen. Grattis Lena! Tackar! Årets första seger! Jajamensingen! Den gamle kan fortfarande. Ja, till och med Matte! Jättekul! Stort grattis! Tack, tack!